Vi tackar Gud för att det är fredag. Och eh, det händer en hel del, får man nog säga. Det kan man säga. Och vi har en hel del att gå igenom. Och, eh, men cirkeln, cirklarna blir allt snävare efterhand som... Informationsflödena konvergerar mot ett. Och eh, mina vänner. Det är fredan den 5 februari. Och minsann, thank God it's Friday. Det är dags för deras mys. Ja, det är ju fantastiskt helt enkelt att se det här. Och Det mest fantastiska det är att se den utveckling som finns ibland er. Man blir faktiskt rörd till tårar av ja, att se hur duktiga ni har blivit på så kort tid. Det har inte gått lika snabbt alltid, kan jag väl säga, med tillväxten i det allmänna medvetna medvetandet. Men nu minsann, nu händer det grejer och det ser vi också i omvärlden. Nu börjar det opinionsbildningsmässiga klimatet att mogna med en fantastisk hastighet. Vi kan se hur det här spelas ut som vore det en långsam film som spelas upp i snabb hastighet. Med många bilder på kortare tid alltså. Så det här blir tydligt för allt fler nu vad det är som pågår i omvärldsutvecklingen eller den geopolitiska utvecklingen. Och ja, vad ska vi börja med? Lite covidioti kanske. WHO, WHO då, alltså de har eh, kommit fram till att de utesluter inte att viruset covidiotin, alltså kommer från ett labb. Och det i sin tur öppna ur en rad nya möjligheter till hur det här egentligen har administrerats och med vilket syfte. Och inte minst utifrån testernas tillförlitlighet för det som påstås vara den här sjukdomen då och så vidare. Det blir alltså väldigt mycket mer uppenbart helt plötsligt vad det här egentligen är för någonting. Men som sagt, det är inte så där ä, jättemoget på alla håll. Men vi behöver som sagt inte bli 51 procent eller motsvarande. Vi behöver bli ett fåtal ytterligare. Så kommer resten av så att säga, befolkningen att följa efter på det som de inte kan så att säga, motsäga argumentmässigt på saklig grund. Så enkelt är det också. Man kan se hur det här yttrar sig här hemma när undertecknar, då som har fått, ja, lida spe ska vi väl inte säga att jag har gjort. Jag har inte bry mig inte så mycket på det viset. Men i alla fall kan jag alla konstatera då att jag är ju liksom ingen stor favorit hos varken Expo eller Kent Werner då som är då den stora experten på konspirationsmiljöer i det här landet. Och alla har väl sett de här klippen som vi har lagt upp då när värde Kent då håller låda på tv och så vidare. Och Expos förehavanden, de känner vi ju alla till i de här sammanhangen. Nu har det i alla fall gått så långt så nu har, eller hörde Aftonbladet av sig häromdagen eller igår och jag gav en intervju där. Men då har vi gjort så här att vi har en såklart sparat intervjun vi också så får vi väl se vad det blir värt helt enkelt. Men det är ett tecken i tiden att nu är man faktiskt tvungen i det här. Och eh, ni kommer ju känna igen argumenten och så säga, den retorik som jag håller mig med i de här sammanhangen. Den kommer ni ju känna igen glasklart. Det är inte ett dugg oklart helt enkelt. Så ja, där ligger vi nu och eh, i USA, om vi kan då ta det som startpunkt för dagens lilla exposé i geopolitiken, så kan vi väl konstatera att Joe Biden, han förvånar många. Alldeles säkert flest demokrater som inte alls är något jävla nöjda med vad han håller på med. Och det är ju själva poängen med det här spelet. Samtidigt som det här ska då utredas, det val som har varit, på ett riktigt sätt och vem som står för utredningen. Vi kan vara säkra på att det sker på dubbla täter så att säga. Parallellt med så att säga, en rad olika underlag som möjligen inte är helt kända ännu. Och man vill då naturligtvis som vi sa från början att man vill ju gärna att då till exempel högsta domstolen bedömer att det var väl kanske ingen bra bedömning de gjorde tidigare och så därför har man då förstärkt då bevisningen nu i form av att man har tillfört forensisk bevisning till exempel. Hur som helst, Joe Biden, han håller på med utrikespolitik i den mån han nu har en möjlighet att göra det, men i alla fall så kan inte så många säga nej till, för det är deras kandidat då som gör de här sakerna och eh, ha, han är ju the Delawarean candidate som vi säger då och det är många saker han gör som han näppeligen har stöd av i den djupa staten. Det är också helt uppenbart, men det går ju liksom inte att beklaga sig i det här läget. Det är ju uppenbart. Så det blir vad det blir. Så när Joe Biden då, eller den underlivsporslinske Delawarean Candelet skriver kärnvapennedrustningsavtal. Eller de träder i kraft nu, och de var ju naturligtvis förberedda en stund tidigare. Och sådär, men oavsett, han motsäger inte det, han motarbetar inte det här. Då kan man säga att militärindustriella komplexet skattar inte den dagen. Alls. <laughs> Men vi garvar. <laughs> det är ju roligt ju. En viss humor är det faktiskt i det där. Och det är klart att då kan man ju säga att det finns en eller annan surmulen typ nu som tycker att... här blev vi inte så bra kanske. Nej, äh, Liksom. Ja, ja. Det är bra. Helt enkelt. Och det ser ju lite dumt ut då om eh, Amerikas förenta stater skriver då nedrustningsavtal med Ryssland och sen håller Sverige på som Sverige håller på i frågan om till Naval nu, Då ser ju det lite konstigt ut, faktiskt. Det känns ju inte riktigt som att den här så att säga traditionella bilden av de här förhållandena håller ihop riktigt bra längre. Och det kommer vi få se prov på längre fram i det här klippet och att det gör ju faktiskt. Att det ser bara allt mer imbecillt ut och konstigt, ologiskt, ja, motsägelsefullt, paradoxalt, vad man nu väljer att kalla det för. Ja, och eh, det är väl eh, ganska så typiskt för den här tiden. Det går ut på att spela den djupa staten så att den så att säga exponerar sig själv i de här sammanhangen. Och det måste man ju faktiskt tillstå att det, det görs ju inte utan en viss förtjänst i de här sammanhangen. Och allt handlar som vanligt om opinionsbildning. Det är det, har man opinionen med sig då kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig då blir det ingenting alls av någonting. Och <t> Vi kan väl vidare säga att eh, när Sverige kommer, så att säga, mer i rampljuset så kommer ju naturligtvis det inte bli mer glättiga miner. Och redan nu är det ganska så begränsat med glättiga miner inom bordellen. Då. Rose and bad är vad det är. Det är, ja, det är både bad eller bad, vilket man vill. Och rosévin. Det är väl ungefär, det är den gudomliga ironin alltså. Och och när Jeff Bezos kliver ner som ja, operativ chef för Amazon. Då kan man säga att Pentagon har ju en hel del att göra med Amazon. Och servrar har en del att göra med Amazon. och Amazon eller Amazon Web Service har en del med Ericsson att göra och så vidare. Och det är ju... Ganska så anmärkningsvärt. I det sammanhanget kan man nämna att polisen har tydligen begärt militär hjälp för gränsbevakning mot Norge. Det ska man väl tänka på lite grann. Vad det kan tänkas innebära ur ett lite vidare och djupare perspektiv och i de här sammanhangen. Det, det är inte helt säker att alla är väldigt nöjda just nu i Sverige med utvecklingssituationen för den geopolitiska förändringsriktningen. Alltså det, det är nog, ligger i farans riktning att många tycker det här är väldigt, väldigt dåligt helt enkelt. Och det är ju roligt att de tycker det. Det hade ju varit ännu roligare om de inte överhuvudtaget hade funnits några sådana som inte tyckte det. Det hade ju naturligtvis varit bättre. Men nu är det ju trots allt så att ja, det är vad det är. När vi pratar om de här förehavandena som sker i USA så får man ju liksom också tänka på att det är när då här Underlivsporslin där, eller hans företrädare då, eller hans administration sparkar de här kommittéerna i Pentagon. Då är det en oerhörd mängd människor helt plötsligt som är lite illa ute om de vill påverka någonting här nu. Utan det blir ju liksom något slags stando i hela den här processen som man skulle kunna förvänta sig då egentligen skulle ske. Men, men nu blir det inte så, utan det här går i stå. Va? Och det kommer att visa sig att det inte är den enda insatsen som görs för att så att säga tagga ner den militära verksamheten och det är ju ingenting som är, så att säga, ligger på önskelistan hos den djupa staten, men ändå så blir det så. Och jag ska först och sist också ta upp det här med att eh, det är jättebra det här med telegram, att ni hakar på där. Det är fantastiskt bra att ni stödjer kanalen, att ni ber era vänner prenumerera på kanalen, att ni skänker bidrag och gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni gör ett oerhört bra jobb. Oerhört bra helt enkelt. Det är helt utan konkurrens snart alltså. Det finns bara en riktning att gå i och vi går den vägen. Och det är verkligheten, beskrivningen av verkligheten som gäller. Och allt fler förstår hur grunderna till det här ser ut. Och varför vi befinner oss i den situation som vi befinner oss. Ni är ju inte särskilt förvånade om samma gäng dyker upp hela tiden. Det är som björnligan. Liksom. Faktiskt, de är lätta att känna igen. När man väl vet hur de ser ut. Och ja... Det är ju tråkigt naturligtvis för några men det måste bli så här. Och eh, i USA så har man då till och med, ja, där man till och med i svenska medier tagit upp den här Marjorie Taylor Greene där och eh, hur man ska lyfta ut henne för hon har uttryckt olika saker och så mycket alltså för yttrandefrihet och så vidare. Det är ingenting som eh, finns inom ramen för den djupa staten heller naturligtvis. Det här accentueras ju bara allt, allt mera nu hela tiden och vi kan ju konstatera också då att som vi har sagt för länge, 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 länge det har ju varit nödvändigt, nödvändigt, eller det har varit nödvändigt att köra den här teatern så djupt. Och, och sen har ju vi varit lite sådär religiöst fromma av oss då, tagit tagelkortan tag, på som det fanns i kupletten där. Men eh, Någonstans så ja, har vi ändå fått <går> gehör då, då för att eh, det är naturligtvis bättre att ta det lagstiftningsvägen, som vi har sagt hela tiden. Men man ska också ha klart för sig att det sista alternativet är alltså att konstitutionen försvaras militärt och militärsköter, militärdomstolar sköter det, alltihopa. Nu är det inte så att de här människorna slipper domstolar och förmodligen inte militärdomstolar heller eftersom det handlar om högmålsbrott. Så det kommer ju, men det är bara liksom att vägen blir lite annorlunda dit. Då. Och, och det är naturligtvis ju mer man kan använda av de här strukturerna, fortsättningsvis också, de delar som faktiskt inte är korrupta eller korrumperade, eller infiltrerade av Stockholms byråkrati. Ja, de ska man naturligtvis använda. I vårt fall så är det, ju naturligtvis ju som vi har sagt återkommande då att det är ju liksom inte mycket att hoppas på, det här jävla byfånegänget jurister och allt det här det här systemet, så att säga. Det är ju naturligtvis... Och när det här då, så att säga att stacklet är påtaget och man tvingar fram då exponeringen av hur jävla sjukt det här är, då är det alltså en del av det här globala folkbildningsprojektet och det är en del som är här i kärnan och den delen ska då hanteras av de människor som förstår vad det här är för någonting. Att det är det det här handlar om. Och ja, många skulle tjäna på att läsa den här boken om familjen Wallenberg och Investor som heter The Art of Cloak eller affärer till varje pris. Men det är nog bättre att läsa den på engelska så har inte klåfingriga översättare haft fingrarna på den då. Om vi säger som så, och ni förstår kanske varför då. Och det i sin tur är ju faktiskt någonting som är bra att komma ihåg. Vad, vad, vad är liksom kvintessansen, vad är sensmoralen i det här? Och där kan man ju säga då att det handlar alltså om att gömma saker, bulvanverksamhet, alltså dölja det egentliga bakom massa kulisser. Det är ju hela temat att verka utan att synas, det går ju igen där. Och det visar sig ju med all önskvärd tydlighet idag, som alla vet nu, att, eller väldigt många vet i vart fall, att eh, det här är ju någonting man måste faktiskt ta hänsyn till. att Det har ju varit syfte med det här. Och man kan säga så här, all den stund man ser till exempel namnet Rothschild och ett patent. Nu kan man ju tänka sig att leta upp några patent då, så får vi se om de står på Jakob eller Markus eller Peter Wallenberg. Det gör de inte. De står inte ens på bolag där de finns. Och För övrigt så finns det knappt några bolag, det finns bara stiftelser och så vidare i det här. Och Vi har pratat om det mycket och det går igen det här. Och I USA måste man alltså exponera hela den så att säga, lagstiftande delens korruption för att rensa ur den. Och Det är, det, eller det är en av sakerna man håller på med. Och sen sker det naturligtvis en massa olika utvecklingsförlopp ur olika perspektiv. då. Och det här, de här ska alltså koordineras sinsemellan. då. Och det ska i sin tur skapa synergieffekter ur ytterligare perspektiv. Och det vet ni ju nu. Och det är ju så att... Eh, som Aftonbladet frågar till exempel då hur... Ja, men du talar ju inte ur skägget. Nej, så det är väl kanske själva poängen att inte göra det. Det handlar om att folk ska faktiskt anstränga sig utöver vad de har gjort tidigare, de som redan kan. Jag menar, det går aldrig att frälsa någon som redan är frälst, du får inga nya på det. liksom. Det måste vara frågor, som väcker frågor. Som skapar en vilja att ta sig vidare i sökandet efter information som bättre beskriver verkligheten. Det här är inte sådär jättekrångligt. Men i i USA har man då någonting som heter expulsionsklausul då, eller en, eller en reglering, en lag då, om expulsion i kongressen då för folk som har då ägnat sig åt moraliska tvivelaktigheter. Och däribland är det naturligtvis brott mot den amerikanska konstitutionen, ingen obetydlig del i det här fallet. Och det kommer vi få se mer av, det har vi som sagt nämnt för länge, länge, länge sedan, att det här har tagits upp av en anledning av delar av Trump-administrationen och anhängare då att varför använder man inte det här för? Nej, men man måste alltså ha på fötterna nu för det här. Och att man ska ha på fötterna för det här, det är alltså, går ut på att det ska inte vara något snack. Så, ja, och därför har den här teatern spelat ut sig på det sätt som den har spelat ut sig. Och ja, vad händer mer då? Det är IMF är ju ingen sådär ja, jättebra grej om vi säger som så. Och ja, man ska då till exempel ha då sin kreditvärdighetsprövning eller kreditvärdighet. Definierat utifrån sin sökhistorik på internet. <laughs> Ingen risk för någon slags eh, ja, åsiktskonformitet där inte. Nej, det här får alla tycka vad de vill och söka på vad de vill och det gör ingenting. Mm. Ja, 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 ja. Och, och, lägg lite bank-id och eh, vaxpass på det så sitter vi där sen. Och det gör ju ingenting, därför jag ingenting att dölja. Nämligen, ja, så. Det är väl bra. Och eh, ja... Det pågår en seriös diskussion och Danberg öppnar för svenska vaxpass alltså. Ja, ja, pågår seriös diskussion i EU och Sverige deltar aktivt. Ja, det är ju fint. Vad kan gå fel här? Ingenting såklart. Det är ju bara, det är för vårt bästa. Vårt bästa är det. Inte för någon annans eller Det är ju klart, det fattar ju vem som helst. Att det, varför skulle de göra något så dumt, illasinnat mot befolkningen? Såklart de inte gör. De tänker på befolkningens bästa, de här människorna. Det är fina människor. Det är moraliska föredömen. Ja ja, men, ja, ja, det är väl eh, lite halvtråkigt. Och eh, som sagt, men man kan säga så här, det, det här är egentligen inte heller särskilt svårt att hantera. Man skulle kunna säga så här, om, om man fick så att säga medial dominans, det vill säga man hade kontroll över medieutbudet och sen såg man till att informera människor om vad det här egentligen är för någonting. Och, och så vidare. Så här, då skulle den här själva politiska delen, den skulle ju haverera på en gång. Jag menar, ingen skulle ju tro på liksom att... Vad är det för jävla nationalistparti liksom som inte pratar om globalisterna som ställer till allting med migrationsfrågor och hela medivitten, Vad är det för jävla nonsens? Det är ju helt är skrattretande töntigt, liksom. vad är det för någonting? Och så, vidare och så vidare. och så vidare. Sen finns det ju naturligtvis mer flagranta exempel på sådär, ja, direkt eller indirekt kriminalitet som, som bedrivs kopplat till det här. Då. Och eh, om man tänker sig då att då, då, Sveriges Radio till exempel och vad det här har varit för någonting under, ända sedan Gunnar Emanuel Strängs dagar faktiskt. Och Då har det ju funnits då ett utbildningsdirektiv, eller folkbildningsdirektiv, tror jag till och med. Alla förstår ju liksom att vi har ju hamnat där vi har hamnat. Inte främst beroende på att de här så att säga, delarna har främst ägnats åt folkbildning i förhållande till verkligheten. Och, och så att säga, verkligen velat skapa en upplyst och medveten befolkning. Vilket då är demokratins grunder. Så man kan säga så här, de har ju ja, genom den gångna historien verkat tämligen ja, demokratifientligt. Helt enkelt. Och det är ju kanske lite osnyggt. Men, men nu är ju inte demokrati riktigt vad folk tror och vi är ju inte, så att säga, Ja, Vi får ju var, ta ansvar för vad vi faktiskt har ställt till med i med vår underlåtenhet i att tänka och, i, och att agera i de här sammanhangen. Och agera då i det fallet, det handlar ju alltså om att sprida det här vidare. Och, och det är klart att i, i det sammanhanget eller ur det perspektivet så blir det ju ganska givet att, så att säga, den djupa statens strävan måste ju så att säga, vara att isolera i Norrland, havade vi ett Indien, där var det gles mellan stugorna och det sprang en Krösa-maja med informationen. Och det blev ju lite som det blev då, sådär. Så, men om man hade bredare vägar istället, och det rörde sig ja, med lite mindre distorsion eller förvrängning, så, så blir det ju lite annorlunda om man talar om att det här är ju det som gäller och det här, och det här är det förhållande till sak som ligger till grund för varför det ser ut så här. Och, och staplar upp då argument med saklig underbyggnad då, eller sakligt underbyggda argument. Då, då blir det här en helt annan fråga. Och, och det är ju liksom... Därför kan man ju säga så här, med, med den ägarkoncentration som finns i det svenska medielandskapet och allt vad det här innebär då, med ägardirektiv och så vidare. Där är en rätt så... Det, det borde finnas i det här sammanhanget även någon form av... Så att säga, den svenska konstitutionen måste naturligtvis göras om. Alltså det här med Penningmonarkier är kanske inte så där jävla lyckat i alla lägen. Men det, det, det är i alla fall så att det, det får inte spåra ur hur mycket som helst. Och därför måste man ha någon form av maktdelningsprincip där, då så att säga den lagstiftande och dömande och verkställande delen måste utöva tillsyn på varandras verksamhet för att förhindra den möjliga framväxten av Stockholms byråkrati. Och det har gått lite smått med det helt enkelt. Och det blir ju, om man tar då SVT till exempel, ja, det är ju... Ja, det är liksom jätte... Det är nära till politiken då, från SVTs sida. Och så har det varit länge, alltså i decennier har det varit så. Och det är ju inte sådär jättelångt då, om man säger så här, att de här stiftelserna bakom SVT och det här, de i, i sin tur styrs ju då av, ja, en annan styrfunktion eller vad vi ska kalla det för. Och frågan är väl liksom hur... Blir fristående, blir public service med jättenära relation till både politik och kommersiella krafter? Det blir inte så jävla fristående faktiskt. Det, det där, så kan vi inte ha det. Det kan inte gå till på det viset. Helt enkelt. Och, och sen kan man ju nog naturligtvis tycka då att... De här journalisterna har ju bara gjort sitt jobb. Jo, men det blir lite grann som med de här människorna under andra världskriget som då medverkade på den tyska sidan som gjorde en och annan rätt så dålig grej. Alltså. Det var ju inte exakt på så vis att det fanns massor med tyskar. Som ställde sig upp och protesterade mot de här olika sakerna. Nu kan det ju vara så att de inte begrepp vad de höll på med och varför de gjorde som de gjorde. Absolut, det ligger ju själva paketet då, i allt det här. Men man måste ändå tänka på att man har ett ansvar som individ. Det kan det inte räcka med att säga. Jag förlydde bara order, jag begrepp inte vad jag gjorde. Då kommer det här att bli korrumperat. Människor måste förstå att de måste ta ansvar för sig själva i de här sammanhangen. Annars går det inte. Och det är någonting som håller på att bli jättemycket bättre. Fantastiskt bra! Det är så bara. Det är en sån skillnad som man tror inte ens man är på samma planet faktiskt, som man var bara för ett par år sedan. Och det är ju många saker som är bra och tacksamma men kanske inte jättetydliga ännu för tillräckligt många. Men man kan väl säga att när Michael Flynns brorsa blir utnämnd till arméchef för arméstridskrafterna på Stilla havskusten, då borde ju naturligtvis underlivsporslinet eller The Delawarean candidate. Han borde ju naturligtvis ha motarbetat det stort. Precis som han borde ha motarbetat de här grejerna som händer i Pentagon. Men det gör han inte. och Det är inte så att den förra Trump-administrationen här var så dum så den inte planerade för omfall. Alltså. Man har både, alltså alternativet med den rättsliga gången i det här. Och man har så att säga, det militära alternativet kvar i det här. Man har både hängslen och livrem. Man måste se till att försäkra sig om att det här går som det är tänkt att gå. Och... Det blir naturligtvis ännu mer roligt då när den här försvarsministern då så, ja vad kan man väl säga så här, han stoppade ju inte utnämningen av Flynns Och han godkände nedrustningsavtalet. Och sen beordrade Pentagon att man ska plocka ner på de här, så att säga, aktiviteterna när det handlar om extremism. Man just ska inte göra någonting. Alltså. Därför att även inom så att säga, de militära leden så kommer det att finnas folk som går den stupa statens vägnar. Eller ränna, löper i de rännebanorna så att säga. De intressena. Mm. Och därför så... Men där, att göra så att man så att säga taggar ner då det här med att adressera extremismen inom de militära delarna. Det säger en hel del, alltså. faktiskt. Och det ska väl kanske gjuta mod i barm hos många människor när de har tänkt efter, eller tänkt lite grann på vad de faktiskt ser framför sig redan nu. Och det behövs inte vara så oroligt. Och om man utgår ifrån det, att det faktiskt inte kan vara på något annat sätt. För det kan det inte. Då kan man ju säga så här, då blir man ju lite mer tålmodig också. Då förstår man också att det här är folkbildningsprocesser, det är att kratta manegen. Det är att skapa ett bättre underlag för förståelse. Det är den enda möjliga vägen framåt för den västerländska civilisationen. Faktiskt. Och Det är vackert så alltså. Det blir, alltså, det, vi har aldrig varit i en situation där det har sett så bra ut inför framtiden. Alla delar inte den uppfattningen naturligtvis. Men det handlar mer om deras känslomässiga kompass. Deras moral. Deras sätt att se på sig själva i förhållande till andra människor. Eller rättare sagt, att se på andra människor utifrån sitt eget sätt att se på sig själv. Det var det är. Det här är ju jättespeciellt får man säga och det här har hållit på under väldigt lång tid och vi har samma intressen hela tiden, går igen överallt, över hela planeten. Är de dessutom med fingrarna i varenda kakburk som någonsin har uppfunnits. Det är helt makalöst alltså. Helt makalöst är det. Och Det börjar ju dra snålt här hemma och de här olika agenderna då som alla pratar om och det är 20, 30, och 90, och 70, 80, 50, 100 och så vidare. jag vet inte men det är i alla fall otroligt. Det här är ju alltså implementeringsorgan. Det är FN, ett implementeringsorgan. Bilderberg, ett implementeringsorgan. Trilaterala kommissionen är ett implementeringsorgan och utrikespolitiska instituten eller Council of Foreign Relations då är någonting som också ligger med i det här som implementeringsorganisation. Framförallt framför kan man ju säga så här att European Council of Foreign Relations är också en sån historia. det är ju Hela EU är naturligtvis en sån historia också. Det är ett gammalt CIA-projekt och det är samma gamla jävla advokatgubbar i botten på det där som vi har gått igenom på den här föreläsningen. Det är samma, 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 samma och det sitter ihop. Det är liksom inga andra. Problemet är för omvärlden då att de inte riktigt har... Ja, det är inte så lätt att se de här grejerna för de förstår inte att de finns liksom. De är, kan inte fatta det där liksom. Då, I deras värld är det så här, någon måste väl det kan inte vara så jävla dumt att vi håller på och, och ska förbjuda Huawei här, allt vad det går liksom. Och så har vi redan skiten inom skärs här då, då innerskärgården. Alltså de kan inte tro att det är så dumt, det, det kan man ju faktiskt förstå. Det kan man ju tänka sig hålla där på och stoppa i så här mycket pengar som man har gjort. Och så har man då ett intresse som sitter på båda stolarna då. Eller så här, ja, När det gäller både Kina och USA. Och det här och det är därför måste den här teatern med konflikten mellan Kina och USA, den måste spelas upp. Men det finns ju ytterligare tydliga signaler hela tiden på att man håller, just det här att det är koordinerat. Alltså det är, verkligen. Det är så. Och det är tjusigt gjort alltså hela vägen. Och Många av de här grejerna som vi har tjatat om i alla de här åren nu, de kommer ju nu alltså. Nu effektueras det här, Så att säga, nu börjar man tala om, så alltså här tror vi att det var, säger man i andra länder då och så vidare. Och Det är faktiskt exakt som vi har sagt att det skulle vara. Helt. Och det beror ju inte på att vi har en Palantir i form av en kvantdator. Så är det ju inte. Vi har en Palantir i förhållande till att vi sitter så nära kärnan med en annan insikt i tingens ordning och förhållanden i verkligheten än vad andra människor i andra länder har. Så då är vi lite kvantgubbar då då, i och för sig är lite kvantgubbar, på det viset. Och Det här är oerhört svårt för omvärlden att fatta. Och Det här kan man ju dra i andra änden Om man säga så här... att och Det här är de gamla ostindiska kompaniernas reminiscenser, som är nu. då. Och, och sen har vi då... Ja, vad ska vi säga? Juvelen i stjärnan nu är ju uppe på tame, tapeten ordentligt. Eller, ju, eller juvelen i kronan, förlåt. Det är Indien, alltså. Indien inte bara råkar, så att säga, vara det land där Eriksson har flest antal anställda. Det, det är liksom ingen tillfällighet. Alltså Eftersom man ändå skötte telefonerna i England. Då, så vill säga England blev ju våldtaget inifrån. Det var ju så. Helt säkert. Och efterhand så... ja, De var ju chanslösa efterhand som... Ja, det moderna krigets framväxt till idag, löpte på där. Till slut hade de aldrig informationsfördel om någonting. Dummare inte var, var inte de här enskilda nyttomaximeringsintressena att de så att säga behöll fördelarna, eller i alla fall delar av fördelarna av den nyvunna teknologiska utvecklingsnivån för sig själva, för att på det. Helt säkert så. Till och med kan man nästan utgå ifrån att så mycket de kunde behålla för att vinna på det själva gentemot omvärlden, så mycket behöll de också. Och det är ju liksom obestridligt att ja, nej, de pysslar inte med välgörenhet på det sättet eller det allmänna större goda, de här grejerna. Det finns inte helt enkelt. Det är inte den verksamhet som bedrivs. Det är inte, nu är inte lagstiftning någonting som biter på dem på det sättet i den utsträckning eftersom de så att säga ligger bakom den till så stora delar. Men i alla fall så, så kan man ju säga då att aktiebolagslagen då till exempel den skriver alltså varför ska ett bolag bete sig på ett visst sätt och så är det vad det är syftet med ett bolag och så vidare. I det här. Och ja, det är klagomål i USA. Då och, hur kan man säga de här klagomålen är väl inte sådär jävla klagomål egentligen, utan det är väl mer att, så att säga, en världsladdning på den signalen som säger så här då, it's hard to, it's just hard to understand. Head of US Space Force complains, not many realize its purpose. Mm. Det är ju så. Det går, gick liksom inte att klä på sig det här på det sättet att man bara stövlar in då och sa det ena eller andra. Då kommer den här slingriga massan och dra iväg och gömma sig på något annat ställe hela tiden, i skuggorna. Och, och det, så det går inte. Men nu är det ju, så att säga dags att tala om lite att det här är inte många som förstår vad den här Space Force håller på med. Och man kan säga så här, det är inte många som förstår vad Elon Musk håller på med i de sammanhangen heller. Men det har han. Han håller på med den, det i en sån omfattning att till och med påven reagerar. Och försöker få katolikerna avigt inställda till Elon Musk. Mm. Och Elon Musk är ju så att säga en marionettmiljardär på det sättet. Det är till och med så långt gånget som man är det i mer eller mindre förklarar öppet hur det här går till numera. Och det vill ju kanske inte säga så lite det om man så att säga kontrollerar handelsplatserna för värdepapper. Det är lite annorlunda mot tidigare då, då. Och det här Space Force är alltså ett jätteviktigt instrument i den här verksamheten som nu kommer att exponeras för ljuset från verkligheten. Det är någonting man måste sätta sig in i lite grann. Och och Yemtsaki, hon är också lite spacey, skulle man väl kunna säga då, om man är lite halvgöteborgsk. Och det är väl rätt så, ja, givet då att det där kan hon ju inte mena allvar med. Och om vi tar då den här frågan om Space Force, när hon får en fråga om det, om man skulle ändra på inriktningen på det här till exempel då. Och, och kanske Ja, Vad var det nygjord? eller eller? Alltså, då säger hon helt enkelt hon har ingen aning. Nej, men jag vet ingenting om det där. Det här är alltså prästtalesmannen för Vita huset, eller ska vi säga. Och eh, Då kanske fler skulle ta och fundera lite på är, är, är det, var det där så himla bra förtroendeskapande. Eller? Känner alla... Nu har vi den här trygga Biden-administrationen. eller var, Känner de så här? Vad fan är det här för jävla strunt? alltså? Det är ju jättekonstigt. Vad ska hon ha presskonferens för om hon inte kan prata om någonting. Vet ingenting om någonting? Är det bra det? Nej, hon är alltså med på det här. På ett eller annat sätt eller i en eller annan omfattning. Det är helt säkert så på det viset. Vi tycker att det är roligt och vi gläds. Normalt sett så, som svenskar, så förr i tiden så var det ju då föranstaltat i marinens handbok för sjömanskap av chefen för marin när man gladdes. Och eh, det var så här då att gläds det gör man när ankartåget brister och man har varit förutseende nog att fästa bojrep i ankaret. Det kan man ju säga är inte så ofta. Men eh, då, Alltså så har man tjänstemin noll på sig, alltid. Det var väl själva sensmoralen av det där. När gläds man? Som svensk, det kan man nämligen på den tiden... Att man, man ska inte heller underskatta att man faktiskt har en seriös idé om att det är först då man gläds på riktigt. Det är det som är viktigt. Ja, Navigare necesse s då alltså. Nåväl, nåväl. Det är dags då för Stockholmsbyråkratin att bekänna färg i ljuset av verkligheten. Och det är text som ofta får dra ett lass i det här. Men samtidigt så suddar text-tv fort också när det är sånt som är riktigt farligt. De vill inte riktigt att det här ska spåra ur och det kan vara tesagt för det. Det är inte heller omöjligt. Det ska vi inte förkasta det möjliga alternativet. Och eh, ja, vilken timing av hovrätt, hovrätten då? Och de består ju av, det, de är en del av det svenska rättssystemet och är så att säga inte i någon större utsträckning värd någon moralisk högaktning då. Och eh, det kommer de få erfara helt enkelt i, i, eller ur djupet av den svenska befolkningens hjärta. Och eh, det blir ju inte just så mycket bättre när eh, Telia-cheferna frias även i hovrätten. Och då, ja, de åtalade 2017 misstänkta för att ha betalat 3 miljarder spänn då till, i mutor till Uzbekistans diktators dotter, men friades av tingsrätten 2019. Även om det stod klart att dottern fick pengarna av Telia så ansåg både försvaret och rätten att hon inte var en mutbar person. Mutbar person enligt svensk lag. Och där har vi det alltså. Det handlar om det svenska rättssystemet. Så. Ett rättssystem som inte ser till att dess globalistiska företag, kan drabbas av företrädare för det här globalistiska företaget, kan drabbas av påföljder. Det är vad det är, det systemet. Alltså alltså. det står... Alltså, det, hon inte var en en person enligt svensk lag. Enligt svensk lag så kan inte Hunter Biden dömas för de grejer som hela världen står och skriker om att han har begått. Det är bara så. Och så kan inte vi ha det. Så allvarligt. Och man måste nästan tänka sig så här också. Hur fan kommer det sig att inte en jävla sketen jurist har ställt sig upp och bara skrikit rakt ut. Det här är ju helt galet! Vem kan det möjligtvis vara som kontrollerar det svenska rättssystemet? Om inte en enda av alla jurister under 1900-talet har förmått ställa sig upp i den frågan att det förekommer bestickning och muter av svenska företag utomlands. Om man säger så här då, om Transparency International hävdar att Sverige har jordens mest korrumperade industrialister. Det borde ju, alltså man skulle kunna tänka sig att kanske kunde det finnas en enda, en enda liten juristjävel som tänkte så här, Nej, men vad fan, kan det verkligen vara så? Så alltså, måste jag fan kolla upp. Alltså. Men Kan det möjligen det här som står längst ner, där då, så här att inte vara mutbar enligt svensk lag? Kan det ha funnits en syfte med det? För de här människorna som håller på med det här. Verkar det vara systematiserat det här med SIDA och muter? Verkar det vara systematiserat det här med Telia och muter. Verkar det vara systematiserat med bankerna och muter. Verkar det vara systematiserat med Ericsson och muter. Det Är inget mönster? Det är ingenting att bry sig om. Men tänk, jag tror att det är någonting vi måste bry oss om. Faktiskt. Vi får den ledning som vi förtjänar som befolkning och land. Och då får vi inte heller vara förvånade att det ser ut som det gör. Det vi måste göra, det är att göra någonting åt vår egen inställning till det inte tycka att det spelar ingen roll, jag kan ingenting göra, ja, då får väl hålla på med sitt, bara jag sköter mig, liksom. jag sköter mig själv och skiter i det andra och så vidare. Det duger inte om man ska ha ett samhälle. Då går det på det här viset. Faktiskt, jätteklart, säkert är det så. Och ja, det är ju naturligtvis sådana grejer kommer ju inte sådär ofta då. Enligt svensk lag lade de till då. Alltså tänk noga på vad de faktiskt skriver. Och de klarar också av att uh, uttrycka sig i skrift. Helt säkert så. Det är dags att komma ihåg det här med Indien. Och uh, vi har skrivit massor av det. Det finns på KarlNorberg.se eller Palantirbloggen då. Och uh, det är väl... Uh, Värt att påminna sig om när Eriksson kom in i Indien och vad det här fick med sig för någonting. Eller hur det kom att spela ut sig i de här sammanhangen. Indien är ju ett land med en enorm befolkning. Det ska man också tänka på. Och det är väl så att han, när andra Modi där, har väl ganska klart för sig vad landets historia innebär ur de här olika perspektiven med Olof Palmes vapenaffärer och hej vad det går och familjen Gandhi och deras kopplingar till Sverige då och kanske till och med, eller kanske, det är helt säkert så att den kommunist-socialistiska delen av det här är också en sån del som kommer att komma upp i ljuset av verkligheten nu och där har ju då den här Rajiv Palme duttar en inte obetydlig roll i det här. Och kopplingarna då ner till Sydafrika och ja, Cecil Rhodes och de här delarna. Det är vad det är. Helt enkelt. Och det kommer bli jättetydligt framgent i vad som kommer. Och eh, det här ska vi nog se till att kunna rätt bra faktiskt. För det blir inte snyggt att inte ta upp det själv. Att få det påtalat för sig. -"Visste ni inte det här?" Eller -"Varför har ni inte sagt något om nåt?" Vi hade ju aldrig köpt det. Då kunde ju ni ha sagt till oss. Åtminstone, det borde ni väl ha kunnat räkna ut, att vi inte ville ha det här på oss. Och då ska vi säga... Äh, vi bara lydde order. liksom. Vi liksom... Vi Skött oss själva och sket i andra. Eller liksom. ja, vadå, det är väl helt okej? Det här har ju drabbat hela världen. Ordentligt! Jättelänge! Men vi ska inte bry oss. Men det är helt säkert att resten av världen kommer att bry sig. Och då är det inte läge att sitta som ett Jon och säga, Amen, jag hade ingen aning. nej vad synd då. Det är okej, okay, grabbarna. Ni tar det lugnt. Liksom. Nej, det, gör ingenting. Så här, vi, det kostar oss några hundra miljoner människor. Liksom. Men, vad fan, sånt kan hända. liksom Shit up, alltså. Nej, det duger inte. Alltså. Vi måste ta ansvar. Det är bara så. Och... Eh, ja, det är... Ja, brittvirus i Skellefeteå där. Alltså. Det är lite på. jag är ju märket vi, så här, ur flera perspektiv. Och eh, vi kan väl säga så här, kopplingarna mellan det här Northvolt då och bolagen som ligger bakom Northvolt och Carnegie är inte obetydliga. Och Vi kan väl säga så här och koppla ihop det med ja, Nynäs Petroleum eller Investor. Då, det är inte så där, det behöver inte vara kärnfysiker för det om vi säger som så. Det är ingenting man behöver så att jag var ett dugg osäker på vad det är för någonting. Det är helt enkelt bara vad det är. Men i alla fall, det är också en lustig historia det här med amerikansk... amerikaner misstänks för storbluff och man använder Stockholmsbörsen som lockbete. Till saken hör ju alltså att det är Nasdaq nu igen och Nasdaq finns alltså i USA, i Skandinavien och i Baltikum. Ni känner igen mönstret med mutor, svarta pengar, penningtvätt, telekominfrastruktur och så. Inte exakt skitsvårt då. Och ja, det exponeras ju naturligtvis därför. Och det kan man ju säga så här, men är det möjligt att det här inte var enda gången? Det kanske är så att det här var inte första försöket någon och så torskar de, så det, blev, det hade aldrig varit något tidigare. Och har man sån där och lagstiftning som man har i Sverige, då vet man väl aldrig, måste ju de tycka då. Det, det är ju liksom inte, det är en inte ens olagligt att hålla på sådär i det landet. Eller det är kanske de inte säger, de kanske tänker att de där jävlarna är ju helt vansinniga, de kan man liksom inte ha. De måste ju institutionaliseras allihopa. Med tröja med, med armarna på magen liksom. De kan ju inte gå lösa bland andra människor. De vill ju inte ens ta ansvar för... Uh, om de börjar manipulera befolkningen och sen kan de ställa, ställa till vilka jävla dumheter som helst. Ja, och uh, det var väl ungefär så då. Det är så att SEB lånar ut pengar till kolkraft som gick inom dagen. Tysk kolkraft och nu visar det sig att Vattenfall har slarvat bort lite pengar i de sammanhangen också. Det blev en liten fiaskoaffär där och 30 av 34 miljarder är borta i den affären. Det är inte enda gången energiaffärer i, i det här skitiga sammanhanget. Maud Olofsson är ju en sån figur där som figurerar kraftigt med kraftig anstrykning till Billary Clinton, säga, men Bill och Hillary Clinton och deras foundations där. Och vi har även då Maud Olofssons man då som är släkt med den nya energiministern i USA. Som i sin tur har gett bort rätt mycket pengar till konstiga energiprojekt. Om det är någon som undrar om det här kanske möjligtvis är någonting man har satt i system. Kanske, möjligen. Och i bakändan på det här, till de här energibolagen, där finns ju de här vanliga energikonsumenterna som har en, ja, en energiräkning, som eller en energikostnad, som är, kanske inte riktigt återspeglar verkligheten. Alltså. Mm. Ja, men eller hur? Det är ju så jättekonstigt det här. Verkligen. Hur kan det här egentligen ens hänga ihop? Ja, men oh, hur som helst. När man ger sig på den här äh, fröken Green där då i kongressen så varnar Lindsey Graham för att man ska inte göra så här för det kommer sätta ett äh, förskräckligt prejudikat på om man går med på det här. Och... Han vet ju att spela det här spelet, det är helt säkert alltså. Det som händer i, i, i så mått är att man, så att säga, öppnar upp för att, ja, men då kan vi hålla på så här och så här och krångla och, och så vidare. Och Det kan man också se som en diversion i det här, för att dra bort fokus från kommande explosioner av kongressmedlemmar i det här. Det är inte heller ett alternativ som ska förkastas sådär rakt av. Det är tråkigt för Greta Thunberg, det måste man väl säga. Hon har ett val har vi sagt och så är det ju faktiskt. Och eh, när det här... de här ja, Google-dokumenten kommer ut då, på... som hon tydligen har fått till sig då. Och eh, sen tog hon ju ner, eller tog Svante Thunberg ner det här då, då, kan vi anta att det var. Så, ja, det är som vi har sagt hela tiden, hon har ett val alltså. Och vi har gjort en bild, eller Johanna har, jag har gjort en bild om det här då, då med då herr Wallenberg i bakgrunden som marionettmästare och Greta sprattlande framför där och med begreppet pedofrasi, det vill säga man använder ett barn då för att undvika angrepp, då. ungefär som man använder antisemitkortet. Angriper någon barnet, då är det liksom ett jävla svin. Säger någon <coughs> någonting som kan kopplas till religionen judendom på sex ljusårs avstånd, då så så ska det pekas och. <coughs> Så skjuter man rätt mycket budbärare på den, på det, med den metoden och det är ju liksom ingen ny metod. Den är ju gammal som gatan och så jävla intellektuellt död som man tycker att det borde ju faktiskt inte fungera. Men fortfarande är det många som köper in sig på den där skiten. Och Greta Thunberg hon är numera lobbyist för då att de vill, hon vill ha billigare dieselpriser i Indien. På tal om när det går och överstyr och blir paradoxalt. Så är vi vid den punkten nu. Och återigen, hon är myndig och hon har ett val. Hon kan säga vem som har gett henne de här direktiven eller råden. Och hon må älska sin pappa och det kan hon mycket väl. Det är väl bra att säga det. Men hon kan inte ställa sig bakom de här grejerna längre. Då gör hon sig själv en otjänst. Det är helt säkert. Och det borde någon i hennes närhet tala om. Alternativt borde till exempel hennes föräldrar kliva fram nu och tala om vad som egentligen stod. Det är inte så att de inte har upptäckt det här. Det är inte så att de inte har stått i antifa tröjer Och så vidare. Och de kopplingarna till då finanstorpeder och andra som såras och så vidare. De är inte ringa i det här. Och det är viktigt att tänka på att nu är det allvar. Man gör människor illa och hon ska inte behöva göra sig illa på det här. Och det är inte genom att alla människor ska hålla käften för hon är, har diagnoser och är just fyllda myndig. Det är inte av den anledningen. Det är viktigt för hela jorden att sånt där inte förekommer. Helt säk säkert så. Och eh, ja, det är valfusket då och där är det ju som det är. Arizona, som vi tycker var BB 39, ett RedNord-skepp där och sjönk i Pearl Harbor-attacken som var en falsk flagga och så vidare. Och det har vi pratat om några gånger, minst. Och ja, Arizona reser sig upp. Arizona tar igen vad det blir. Och det kommer finnas fler delstater som gör det också naturligtvis. Och det är ingen... Men i alla fall, där håller man hårt i det här. Det ska vara återupprättelse med allt det här. Och det kan man ju säga så här att det här har hållit på länge. Inte bara här i Sverige alltså. Det har inte hållit på så länge i Arizona eller i USA överhuvudtaget. Men det är i alla fall så att det sitter djupt. Det sitter djupt. Mycket djupt. Och det duger inte att liksom, gömma sig bakom det är borgerligheten och sossarna. Liksom, eller, eller det socialistiska blocket. Det Lägg ner den där skiten rakt av. Alltså. Det har ingenting med någonting att göra. Och har man inte... Liksom, ja, Eller komma där med någon jävla marxism och skit, alltså. Va? Med ryska revolutionen som anstiftades som den gjorde. Och hela kalla kriget som var vad det var. Mm. Man får tänka efter lite här nu alltså. Och eh, ja... Talse Gabbard har vi ju pratat om flera gånger om jag minns och som sagt det är väl så att hon tycker att lagstiftarna underminerar själva konstitutionen som de håller på nu och det är väl inte sådär jättebra. Och det är uppenbart att om en medlem i lagstiftande församlingen blir utsatt för hot så är det naturligtvis en gärning som utgör ett brott eller kan utgöra ett brott och det ska utredas av behörig instans, alltså företrädesvis polis då i det fallet. Och är det så att en, så att säga, någon, företrädare för den här lagstiftande, lagstiftande församlingen ägnar sig åt att hetsa befolkningen. I en eller annan riktning som faktiskt inte bygger på verklig grund alltså, utan bygger på fantasier eller kanske rent av på lögner. Då är ju det inte så lyckat det heller, men det är också i så att säga, amerikansk lagstiftning så finns det ju så att säga, möjligt att utdöma ett rättsligt ansvar eller en rättslig påföljd i alla fall för det här. och eh, Det ska man ju tänka på. Det är sådana saker som av någon anledning inte finns här i Sverige. Man har tagit bort tjänstemannansvaret och man har... Ja, och, och det var innan på Forsaffärer och sådär men... Det är ju av en anledning naturligtvis. När förr var ju folk liksom lite mer konstitutionellt bildade trots allt. Det var ju så att säga en något mer utvecklad politisk medvetenhet. Många människor brann mycket för Men sen så kröp ju kor korruptionen neråt i leden då så att säga. Och då blev det vad det blev då. Och nu har ju inte svensk lagstiftning någon som helst möjlighet. Nu är ju så det tuffaste som kan hända en människa i en lagstiftande församling nu, att bli kallad inför konstitutionsutskottet. Där utgör ju Maud ett mycket bra exempel på hur jävla dåligt det är här. För hon bara sket i att gå dit och sen händer ingenting mer med det. Det finns inga liksom rättsliga påföljder i de här sammanhangen. Det är ju det som, som det är det här alltså. Ja. Och Ja, det är som sagt det är svenskt och det är Stockholmsbyråkratiskt och det är av en anledning. Och naturligtvis som galjonsfigur eller så att säga exponent för svensk lönesart i de här sammanhangen så har vi då det här fina Karolinska Universitetssjukhuset. Det är en fantastisk historia där. Alltså. Ni blir bara lite grann dyrare och det är inte dugg korrumperat det är inte alltifrån falska luftstrupar till jag vet inte vad alltså. Det finns snart inte en enda korruptionsdetalj som liksom inte är har vädrats offentligt, men det går lite trögt här och det är anledningen till det är att folk är ganska förtjusta i att hålla på med det själva. Och är vi förtjusta och hålla på med det själva så får vi den ledning vi förtjänar. Det, är liksom, det får vara slut att gnälla på Investors verksamhet och det här om man inte är beredd att göra någonting åt det här. Alltså, det vill säga ställa upp på att man måste bete sig Schysst mot andra. Det är vad som gäller. Och sen kan man ju tycka då att det här systemet är ju helt... Som sagt, vi har ju inte den grunden att stå på som man har i andra länder rent juridiskt och rättsligt. Vi har ju det här, de här fina penningmonarkierna här i Skandinavien. Som konstitutionellt sett är, ja, det är vad det är helt enkelt. Det måste göras om och, och det är väl inte helt utan anstrykning till det som jag brukar säga att vi kanske skulle fundera lite på så att säga, hur ledningsformerna för det här egentligen ska fungera och om inte det kanske är någonting värt att diskutera ifall det kanske ska vara någon form av samverkan i så mått då, Rent utav. Jag tror inte man ska förkasta just det alternativet så där omedelbart. Vi är ju språkligt rätt likartade på det viset. Och även kulturellt. Och framförallt så har vi haft samma härskare och husse under väldigt lång tid. Med allt vad det innebär. De kopplingarna kommer visa sig vara mycket, mycket, mycket större än vad vi trodde. Ja, det är dags att eh, konstatera att medierna kommer förändra sitt utbud. Helt säkert. Och eh, ja, det är tråkigt att konstatera att eh, en del vill inte släppa ändå. De är fast i de här vanföreställningarna och när Saudiarabien, eller rättare sagt när USA tappar stödet av, eller så vi säga Jemen tappar stödet av USA. Eller USA tar sin hand från Jemenkonflikten som då, ja, momentet i den, den drivs från Saudiarabien och den djupa staten i Saudi. Då kan man ju säga som så att det är ett ganska bra tecken på att nu, kommer att ske förändringar, först och främst i Saudiarabien och i den mån det inte redan har hänt. Då då, det vet inte vi. Och naturligtvis är ju då Mohammed bin Salman, det är inget ägg, så det på det viset han vet att spela sina kort i tid. Alla har sett de här ja, så att säga, teateruppträdandena han har gjort då, tillsammans med Donald Trump och Vladimir Putin. De här hjärtliga minerna man kan se på karln alltså. På långt håll, vad det här är för något. Det kan man se. Och som sagt, sekulariseringen går ju med en hastighet som aldrig har synts i den delen av världen i alla fall. Å andra sidan kan man ju säga så här då att eh, den här freden som kommer, den innebär ju då att det, den djupa staten går under i Mellanöstern och eh, det som kommer att återuppstå i det här, det är den situation eller det tillstånd som fanns då före 1916 eller kan vi säga så närmare arabiska upproren kom och Saudiarabien kom till och blev motor då för den här sekteristiska extremismen som sen har så säga, präglat mellanöstern. Så då fanns det något som hette Panarabism alltså. Och, och det, är ju ett till, alltså, det var ju ett rätt sekulärt tillstånd och alla de här olika så säga, religionerna kunde ju samexistera inom ramen för länder och sådär Men sen så var ju så att säga meningen med det här, det var ju så att säga, få kolonialväldets politiken att leva vidare under mer politiserade och religiösa former. Då. Och ja, det är ju ganska sådär ä, typiskt då. Det här måste backas tillbaka då för tiden för sykes och så vidare. Roten till Ronda. Det har vi ju hört då, återkommande då under åren hur det argumentet förs fram och det beror just på det alltså. Och det börjar ju faktiskt folk kunna se själva nu om de tittar och tänker på det. För det är faktiskt så det är. Och ja, det är naturligtvis så att Navalny's läkare som behandlade Navalny han dog då 55 år gammal och ja, det där med Navalny är ju speciellt alltså. Han dog av hjärtattack då. Och det kan ju ha varit så att Hallin faktiskt fick... Då vi blev då, säga, fick ju tjockförgiftning av lindrigare form naturligtvis, men det kan det ju vara. Det kan väl inte utslutas. och eh, Det kan ju till och med vara gjort för att man ville att det skulle bevisas från svensk sida att vi kunde analysera det i Umeå. Ja, man kan ju, om man lyssnar på Lavrov, kan man, Lavrov som utrikesminister, då kan man ju faktiskt inte utesluta att det är så han har tänkt sig. Det var det där med Umeå, Nobelpris, gensaxar, DNA, genmanipulation och så vidare. Man skulle kunna tänka sig att i hela det här så har det pågått ganska länge en idé om det här med vad man kan göra med aborterade foster. Det tillhör ju då den här abortkliniken eller motsvarande då. Men det här har ju för sig gått tidigare. Det för sig gick bland svarta i USA på Margaret Sangers tid naturligtvis. Och Margaret Sanger i sin och sin, och sin sida var väl kanske inte helt utan påverkan från svensktal i form av Jan, och, eller Gunnar och Alva Myrdal. Faktiskt, sonen Jan han spred kommunism mera istället i sin moderna tappning. Och det är väl kanske så att det här går att härleda. Till exempel har ju då Sergej Lavrov uttryckt att vi, Sverige ska få tillgång till ryska arkiv. Och det kan ju vara så att det är ganska bra att det, de som får tillgång till de här ryska arkiven faktiskt gör ett jobb värt namnet. Det vill säga, det kan inte vara någon av de, någon, några människor som faktiskt har suttit på, så att säga, utredande positioner och så vidare. Och som har kommit fram till de eminenta slutsatser som verkar ledande idag. Det är helt omöjligt. Det kan inte möjligtvis vara de som Sergej Lavrov menar. Det finns inte på en kartjävel alltså. Men däremot om, så att säga, beskrivningarna av verkligheten som har varit blir bättre eller nu får en högre precision. Då är jag övertygad om att då skulle de här ryska arkiven vara väldigt bra att titta i. Faktiskt. Men det skulle samtidigt rasera den bilden av det svenska samhället som folk gemen håller sig med. Varför man då alldeles säkert från rysk sida är inte benägen att släppa in folk i de här arkiven som främst har som syfte att bevara de här teaterkulisserna, det kan vi nog räkna med faktiskt. Och som sagt, det är ju frågan om vem som gör vad i de här sammanhangen. Det kan ju vara så att den här doktorn kanske blev lite stressad av en anledning. Han hade kanske något dåligt samvete för något. Vem vet? Och Det kan ju till och med vara så att nu finns med i själva spelplanen i de här sammanhangen. Han kanske inte har haft koll på vem Carl Bildt är i de här delarna i så stor utsträckning. Och han har kanske haft en lite för simplifierad eller förenklad bild av tillvaron i sin problemformulering, den gode nu. Ja, som sagt, det är 60 dagar nu. Inom 60 dagar så ska, så att säga, den amerikanska militären backa, backa bort från att koncentrera sig på de här Patrioter och konstitutionalister och så vidare. Mm. Och det är klart att på andra sidan kan det ju här då uppfattas som att man inte ska angripa Antifa. Så kan man ju säga, så det kan ju vara en bra grej då. Sådär, men om de, de här grupperna då, så säger säga, sätter den amerikanska konstitutionen i fara, då kan vi också vara helt säkra på att då har, så att säga, militären sitt uppdrag i att försvara konstitutionen och försvara befolkningen. Så ser det ut i grund och botten. Och det har vi gått igenom rätt många gånger nu, tror jag. Linwood, han har sin syn på det här och den redovisar han ju gla gladeligen. Och eh, det är många som tycker mycket om det här men nu kan vi väl säga att det börjar att bli mera klart vad egentligen det här handlar om för någonting. Och eh, här hemma så är inte medierna fyllda av de här typen av information. Fortfarande inte och det lär ju som sagt dröja innan vi ser det och det är inte säkert att vi någonsin får se det. Här i medierna, lösningen ligger naturligtvis i att det måste vara fria medier och det måste vara medier som inte så att säga, främst är ägnade att vara agendasättande eller styrande av opinionen. Då. Det måste man ha klart för sig. Det måste vara saklig grund. Det här Parisavtalet är en mycket intressant företeelse och som sagt det är rätt så mycket som hänger på det och det har varit väldigt dåligt då att Donald Trump har klivit av det där och i själva verket så är det ju så att Kina och Indien ligger i topp och släpper ut mest och ja, nu är det ju inte så att kopplingarna saknas till västvärlden rent så säga, företagsmässigt och vinstmaximeringsmässigt. Det är ju faktiskt inte så. Det är uppenbart att det är så att det är jättekopplat. Och det här med, ja, Josef Tsai eller Alibaba Baba med och så vidare och så vidare. Det här är, det är, som, det är ju rena parodin och med Panda Electronics och så vidare. Och det är, <klarar> ja, det är den djupa staten i Kina är vad den är och de här företagen är också vad de är i det här och det här är någonting som de tjänar på naturligtvis. Och den här lilla bilden då med lilla Greta och Jakob Wallenberg, den är bara vad den är utifrån det perspektivet, eller ur det perspektivet då. Och ja, Kina hyllas som miljöhjälte av Merkel och svenska medier. De har lovat en enda sak, alltså mångdubbla sina utsläpp. Ja, Det är liksom så det är bara. Det är faktiskt fint. Vi tar och stänger ner våra kärnkraftverk och vi importerar elen då istället från kolverk utomlands. Ja, det är som sagt dyrt med serverhallar ur ett underhållsperspektiv eller driftperspektiv när det gäller kraftförsörjningen och det är naturligtvis svenskt att göra så då. Det är bara pinsamt egentligen i det här och vi kommer väl få återkomma till det rätt mycket vad det lider här och det är naturligtvis att det är inte bara energipriser som är, alla priser är naturligtvis helt skeva eftersom prisbildningsmekanismen är helt förfelad i och med att priset på betalnings, betalningsmedlet i sig, alltså för dess existens i ekonomin, är så oerhört högt då. Genom den här ackumuleringen som kommer. Det är, lite sådär, det, är, det är lite diffust för många människor att förstå det där, själva priset på pengar är ju en del av prisbildningsmekanismen i det här. Och, och det där är inte liksom riktigt, är riktigt lätt för alla att hantera. Och ja, nu ska inte jag tråka ut med Det är helg nu och fredag och nu kommer det komma en massa grejer här på, inom kort tid. Då. Och som sagt, den här liraren då, då, eller Lindell, i USA. Han är ju rätt som så kring så kan man säga. Och ja, nu har han då och forensisk bevisning för valfusket då, när det gäller då, så säga, den elektroniska delen av det här. Hur maskin, vilken maskin har gjort vad, under vilken tidsperiod, var har den skickat signaler, vilka de mottagande servrar och datorer och så vidare. Med adresser och allting. Så det finns liksom en ordentlig forensisk kartläggning bakom det här. och Den går ju inte att diskutera mot på det sättet, den är ju vad den är liksom. Det är som att titta på ett fingeravtryck då och säga när det där strecket sitter inte där. nej det gör det inte. Nähe. Vad är det vi ser då? då? Och så vidare. Det går liksom inte att... Det, det är bottennivån då så att säga. Det, ja, och ja... Det kommer alltså till styrkan av de processer som ligger i Högsta domstolen som Linwood beskriver då i det här. Och ja... Då måste HD ta ställning på allvar och då kan man liksom inte åberopa de här processrättsliga grunderna som tidigare för att avvisa talan. Då då. Det går inte nu. Och det är naturligtvis gjort så att det ska så att säga, spelas ut precis på det sätt som det har spelats ut. Och med all säkerhet så har man haft det här underlaget redan från början. Faktiskt. Och eh, ja, Linn Wood han säger så här att eh, observation, USAs högsta domstol har planerat valförfarande i Pennsylvania, valet i Sydney, Michigan och eh, valet i Georgia då till sammanträde den 19 februari. Och så skriver han det finns inga tillfälligheter. Och eh, ja, beskriver då hur den rättsliga grunden ser ut för det här och vad som egentligen har varit fel och till styrkan av de här grejerna då kommer det då att anföras att det finns forensiska grunder för det här. Ovanpå så att säga, den så det Nu är det så att säga täckt över hela linjen, hela horisonten. Och ja, Han är säker på att han har trott på rättsstatsprincipen i 43 år. Han hoppas efter de slutliga besluten i Högsta domstolen att i de där tre fallen så kommer hans tro att rättsfärdigas. Och tänk det tror vi också. Och eh, ja, det vore ju för väl om det blev så helt enkelt. Och eh, ja, ett alternativ är ju naturligtvis att militären anordnar nya val. Ja. Det är möjligen också så att man så att säga, använder det gamla valet i presidentsammanhang då. Och ytterligare alternativ är naturligtvis då att man så att säga, påvisar att nej, men hela den här presidentperioden har varit förfelad i och med att den djupa staten har betett sig som den har gjort. Det vill säga den lagstiftande församlingen, den så att säga, verkställande grenen då, och den dömande grenen. de har Ja, hela maktdelningsprincipen har varit korrumperad i det här och så att säga frånhänt Pre ja, så att säga, presidenten då mycket av den exekutiva kraften eller makten. Och då finns det ju en möjlighet att köra allting en gång, men det är ju så att det här blir mer en smaksak då vad som är mest praktiskt. Och det kan ju vara så att det finns ytterligare saker som ska exponeras och göras hit och dit och då kan man ju så att säga, kanske välja väg ut från det då. Det är hur som helst långt gånget nu när den här delen börjar, när man pratar om den riktiga tekniska bevisningen för den här systematiserade, eller de här systematiserade bedrägerierna i valsammanhang då. Det har pågått länge, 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 länge. Och ja, vi kan väl säga ytterligare då att det här med Nej, med Greta som jobbar för sänkta dieselpriser i Indien och Peter Eriksson och Isabella Lövin, vice statsminister, som har avgått. Då, det säger väl kanske någonting. Det är ju inte nog med att man varit infiltrerade av de här, så att säga, sekteristerna, extrema sekteristerna från arabländerna då, som naturligtvis då, och, och det här har ju hållit på hur alltså, länge, Ja, i hundra år alltså har de hållit på på det här viset. Då. Men det har ju blivit mer och mer påtagligt här hemma då. Och eh, ja, Antifa är ju vad det är liksom. Och I Gretas familjs så är det vad det är också. Och eh, ja, det är väl eh, ganska så speciellt. Och text är vi idag på Sidan 161 raderades snabbt och det var upp en stund bara. och Det ja, USAs mutlag är mycket vittgående och kan tillämpas på transaktioner i amerikansk valuta eller om mejl passerat servrar i USA. och Det handlar alltså om den här Uzbekistan-historien. Men det gäller ju naturligtvis, den mutlagstiftningen gäller i andra sammanhang också. Det ska man ha klart för sig. Och det kommer att visa sig att det är så dessutom. Det är mycket speciellt faktiskt det här läget. Det kan vi vara helt övertygade om att det här har inte funnits det här tidigare. Det börjar naturligtvis också bli vaccin, blir politiskt bollträ i de här sammanhangen. Inte otippat. Aldrig gå en kris. Eller låta en kris gå till spillo, det förstår många. Även på den sidan som motverkar den djupa staten. Och dessutom har man förstått att ta med det i sin egen planering sedan långt tidigare. Helt säkert så. Det är en hel rad med olika grejer då som kommer naturligtvis. Och ja, det här med Kina. Kommer naturligtvis att svara på det här när man så att säga inför sanktioner mot kinesiska telekomintressen. Och det är ju naturligtvis en konflikt under uppsegling där. Och vi tänker väl att vi tar väl och tänker efter om Sverige är väldigt beroende av den engelska marknaden och har någonting med den att göra. Och dessutom är det så att Investor är lite lätt beroende av Kina också. Nej? Och så hade de det med Redby också då på Ericsson. Ja. Och så finns det ännu mer saker. Men ja, vi kan ju nöja oss där så länge då. Och sen förstår ni ungefär vad det här är för någonting. Mike Pompeo, han förundras över Joe Biden då. Det är... Ja, han undrar egentligen om det här med att... Joe Biden säger att USA är redo att ta upp manteln igen och köra som ledare här. Och Ja, det vet inte jag hur det skulle gå till. Men i alla fall. Mike Pompeo, han tycker, om här, Biden menar då att det ska komma tillbaka till där ISIS eller det kontrollerat kalifat i Syrien som var lika stort som Storbritannien. Och eh, han hoppas inte att det är så. Han vet nog ungefär hur det är också. Så det... Ja, men det är alltså spel för gallerierna nu, rakt av. Och det här sker alltså samtidigt som Joe Biden håller tal, det här talet han håller det sker alltså samtidigt som den här försvarsministern berättar nya friska saker hela tiden som inte glädjer den djupa staten. Så det är ju så att då kommer folk hoppas på att Joe Biden ska sluta vara galen och inte ha hållit på med för mycket kriminalitet och sådär. Men det är nog en from förhoppning. Och ja, det visar sig att den här jagaren John McCain, den där som blev påkörd av ett fraktfartyg. Liksom. En händelse som inte liknar någon annan. Det här är ju alltså en flytande avlyssningsutrustning mer eller mindre. Den är fylld med elektronik för att hålla reda på hela kontinenter. Men den missade då på något vis det här fraktfartyget som seglar rakt in i sidan på den. Jaha. Och den här andra jagan då, Donald Cook, då som blir överflugen tid från tid till land Och då lite med jämna mellanrum, det verkar nästan som det sker då. då. Det är ju lite lustigt. Mm. Man kan uttrycka som vi gjorde här att... Eh, det andra av två fartyg, det andra är som sagt då USS Donald Cook som kommer att gå till historien som bärare av opinionsbildningsmässiga signalvärden. Det här sker alltså med viss naturlighet när då det här, den här jagaren blir avvisad då från Sydkinesiska sjön. Av då People's Liberation Army då eller den kinesiska försvarsmakten. Och det är väl lite sådär va. Kan man säga lite speciellt. Sverige håller sig ju här uppe då i de här penningmonarki, klimatiska historierna då och eh, de här penningmonarkierna är vad de är alltså som sagt och eh, våra grundlagar är också vad de är. Och eh, styrningen av det här är också vad den är. Så vi kör som eh, Danmark alltså och USA då att vi går med senast i sommar för det här med... Ja, hur ska jag Pass vax men Vaxpass pass. Ja, vad fan. Eh, blir inte bättre. Det kommer alltså att bli en hel räcka med grejer som kommer. Och ja, det är försäkringsbolag utreds av amerikanska myndigheter för då ja, kursmanipulation. Alltså. Och återigen här, det kommer tillbaka in i de här grejerna hur man skapar då filantroper för att finansiera olika typer av verksamhet. Om ni undrar varför de dyker upp överhuvudtaget de där. Det är alltså inte så att de har uppfunnit någonting och kommit på något smart det är inte alls så Det hade blivit stulet på en gång. Alltså det, om man tittar på den här Lans då, till exempel. Och han är en sån... Han var nog en riktig uppfinnare eftersom det blev som det blev då. då faktiskt. Och ja. Det är så att... Den här Marjorie Taylor Greene då, hon eh, åker bort från de kommittéerna och det är väl ganska klart vad det kommer innebära. Det kommer bli ett farligt exempel som någon sa om man ska vara försiktig i vad man önskar sig. Speciellt i tider som de här då. då. Leif GW Perssons gubbgnäll om vaccinet är rent trams, står i Sydsvenskan och vi säger väl som vi har sagt hela tiden. <laughs> Ikonslakten är vad den är, Greta och Leffe kan väl ta varandra i hand då. Det verkar väl lagom helt enkelt. Eh, I Gretas fall så skulle man ju tycka då att hon ska nog istället ställa sig upp och säga hur det här egentligen förhåller sig för hennes egen skull. Och det är in garanterat inte hennes fel eftersom hon har inte kommit på det här. Däremot har hon ett ansvar så att säga all den stund hon förstår det här att göra någonting åt det. Faktiskt. Och eh, i... England blir alltså bara dummare också. då. Nu, nu är det ju så här att alla människor över 50 måste bli vaccinerade innan man börjar ta bort lockdown-begränsningarna. Men nu var det väl så att över 55 så funkade det inte. Mm. Vi är liksom på den bogen just nu. och... Så här lite snett på avslutningsvis så har Turkiets inrikesminister anklagat detta Staterna för att ha ordnat ett kuppförsök som, det, det, som skakade landet 2016. Det var alltså efter den här nedskjutningen av bombkärran, de ryska, på syrisk mark. Då, vilket föreledde en förnekelse från Washington som förkastade påståendet som en, o, som en opassande kommentar från en NATO-partner. Inrikesminister Süleyman Soylu... Jag hävdade att den amerikanska regeringen spelade en speci ospecificerad roll i statskuppförsöket den 15 juli 2016. Och eh, ja... Vad va, va, va fan ska man säga egentligen? Den turk i största tidningen där eller en av de större i alla fall, Hurriet. Och eh, ja... Man föreslog det amerikanska tjänstemän hanterade misslyckade övertaganden sen. Då. Så var det bara FETO, alltså Gulengänget, som låg bakom den här kuppen? Uttrycker man då, gjorde det ensamt verkligen? Nej, fyllde ministern i här då. då och... Eh, eller igår, torsdagen då, och hänvisade till en rörelse och det så Det var alltså även då amerikanska myndigheter alltså som ligger med i det här. Och det har vi ju kanske sagt några gånger. Faktiskt att de här gangsteradvokaterna i Sverige som hamnar i justa verkligheten och är på en byrå som heter Devlet. Va? Och djupa staten på turkisk det är är Derim Devlet. Kan man ju kanske tänka på lite grann här och nu. Kan vara värt att notera sådär. Och eh, exportindustrin drar ifrån och överrestockar står på och i och, ja, vi vet ju att globala exportföretag de är ju främst är intresserade av det allmännas bästa och har en hög altruistisk läggning och vilja att ja, inte, inte tjäna pengar och sånt där. Det blir inte dummare helt enkelt. Ja, vi kan ju bara konstatera att den här veckan blir mer dramatisk än den förra och nästa tenderar nog att bli ännu lite värre faktiskt. Och vi får väl se hur mycket som kommer upp under dagen idag men ja. Vi får väl se om vi klarar oss fram till måndag utan att göra ett extra mys under helgen då. Men eh, ni ska som alltid ha ett stort tack för era insatser. För det ni gör, det är det som för verksamheten framåt. Att ni gör det ni gör. Och eh, tack för att ni ber era vänner prenumerera på kanalen och att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni hjälper till att fördjupa er och andra med hjälp av KarlNorberg.se Med det herrskapet så kan vi väl avsluta det här lilla myset och säga att thank you friday. Friday. men det ser ut som att det blir lite mysigt framgent här nu i en lite större utsträckning under februarimånaden. Vi får se om det, hur det klarar sig, men det ser väl intressant ut helt enkelt. Och eh, ni kan själva se att ni kan känna tillförsikt och hopp inför framtiden. Det här kommer att bli bra och det kommer att bli bra med hjälp av er och de insatser ni gör för att sprida upplysning till vidare ledning och upplysning. Okej, okay. trevlig helg!